Då har jag glädjen att hälsa panelen välkommen. Och den består av Lotta Olsson, DN, kulturskribent, och en egen sida på lördagar. Ett helt uppslag uppfattar man det ju som. Att det är. Vi bad den som kan mest om barn- och ungdomslitteratur på DN att komma hit. Så då bad vi Lotta att göra det. Och sen har vi Annika Nassiel som har en väldigt vacker hand där. Som är en av två medverkande som har brutit armen just för dagen. Men är mångaårig medarbetare på Barnens bokklubb och nu chefredaktör för tidskriften. Eller... Bokklubbsmedlemstidningarna, ja, heter det väl? Ja, men tidskrift. Också författare av bland annat en bok om segling. Det går inte så bra nu att segla, men... ni läser ju väldigt mycket av det som kommer. Och du är varmt välkommen, Annika, också. Och sen har vi Åsa Warnqvist som är kritiker på Svenska Dagbladet. Och det var i den egenskapen jag bjöd in henne hit i september kanske det var. Då var också Åsa redaktör för Svenska Dagbladets Ungkultur. Men numera är Åsa informatör på Svenska Barnboksinstitutet. Men det är i sin egenskap av kritiker hon är här nu. Och detta är viktigt. Vi tog en av dem som kan väldigt mycket om barn- och ungdomslitteratur på Svenska Dagbladet. Och du är ju en av dem. Jag vill säga det också. Välkommen, Åsa. Tack så mycket. Och det jag också då vill säga här nu att vi brukar säga det att det är vi som arbetar på Svenska Barnboksinstitutet. Vi försöker vara någorlunda objektiva och inte så hejdlöst subjektiva. Men vi tycker att det är roligt med personer som dels vågar och dels kan vara det. Dels av en sorts obundenhet men också utav sin personlighet. Och det som dessa tre personer nu kommer att säga, det tar jag inget som helst ansvar för. Ni får säga precis vad ni vill, självklart. Och det gäller också Åsa. Men när du sen stiger upp härifrån, då är det en helt annan sak. Ja. Det vi ska försöka göra det är att spegla utgivningen dels utifrån ett kvalitativt perspektiv, men också från ett försäljningsperspektiv som då Annika är involverad i. Du ler lite grann, men vi kommer dit. Jag har bett er att inleda med att berätta om vad som gjorde er förbannade, glada, ledsna, upprörda, lyckliga, förvånade eller förvirrade i förra årets utgivning. Vem av er vill börja? För det kan du inte säga. Nej. Du måste bara, det är bara med order. Ja, då säger jag det, Annika. Någon som vill du säga om till dig? Blommorna. Ja. Det var det värsta. Här har man gjort sig till. Förlåt, Lotta. Oj. Ja, jag kan börja. Det var, tyckte jag var lite roligt att titta på förra årets utgivning. På ur det perspektivet. För jag tog verkligen fasta på dina exakta ord där. Så att jag satte mig och kikade lite på vad som gör mig upprörd och vad jag tycker är trist och så vidare. Och det som gör mig mest upprörd, det är faktiskt alla kopior av originalverk som kommer ut numera. Av alla möjliga olika, det är Nalle Puh, det är Näckelifiken och det är Grodan. Och det ritas och berättas i någon slags kopierad illustration. Alltså man försöker ju efterlikna väldigt mycket då originalet, och jag tror att det är väldigt, väldigt många som tror att de köper originalen, och det tycker jag är, för jag tycker att det smusslas en hel del med det där. Jag tycker det är rätt så upprörande faktiskt. Det gillar inte jag. Det var ju också spännande, det fanns ju Eoin Colfer skrev en fortsättning på Liftarens guide, det var också lite hallå om det förra året. Och faktiskt så fick ju även Räddaren i nöden en uppföljare, vilket var ett himla liv om i USA. Det som är lite tråkigt och trist kan jag tycka är alla deckare som bara följer som en svep, som en liksom sköljer fram efter Lasse Majan och alla de här barnen som är så himla rådiga i huvudrollerna. Jag tycker inte alla de är så himla bra, men det är liksom, rider verkligen på den här framgångsvågen.
lite förvånad är jag faktiskt varför alla kändisar ska skriva en barnbok. Otroligt många kändisar. Jag kan rikta upp en lång, lång rad här, om ni vill. Sist i raden, Lars Winnerbäck som har tecknat en alldeles väldigt märklig bok. Ursäkta. Lite förvånad kan jag också tycka, lite förvånad över alla de här pysselfaktapysselböckerna. Man ska sy monster och man ska virka kakor och man ska liksom, ja, jag vet inte vad man ska göra. Man ska sy nyckelpigor och gud vet allt. Jag undrar om man ska ha alla de där prylarna till. Nu är inte jag någon direkt pysslare i och för sig. Glad är jag över att det kommer så många fina grafiska romaner. Sotapojken, Minnesbanken, Bilbo, Coraline, Vampyren från Krogling, Frankenstein, Dracula, Macbeth, Twilight. Det finns jättemånga fina som kommer nu, tycker jag är väldigt kul. Speciellt med tanke på att jag själv läste väldigt mycket illustrerade klassiker som ung. Jag tycker att det här är lite liksom en sån här försmak på det. Aning förvirrad är över nästa trend som ju verkar vara zombier. Jag har just läst en bok som kommer i vår där en total zombie blir kär i en vanlig tjej. Och hur nu en tjej kan vilja, och hon blir faktiskt kär i honom också. Och hur man nu kan vilja kyssa detta slafsiga, rinnande, äckliga, stinkande, halvruttna. Ja. Kanske har någonting att göra med liksom tonårspojkars hygien kanske. Man kan fundera över det. Det är i alla fall väldigt spännande. Och lite ledsen är jag över att alla föräldrar verkar vilja bara proppa sina unga fulla med pedagogik istället för att ge dem härliga berättelser och sagor. Och allra lyckligast är ju alla fantastiska ungdomsromaner. Otroligt bra just nu. Och min favorit just nu är Lauren Olivier. Med resten får du ta reda på själv. Och så kommer ju den här Lise Le Poux i höst eller i sommar som är helt magisk. Det var min lilla reflektion. Tack Annika. Där finns det mycket att återkomma till. Ja, och Lotta, du får väl du fortsätta då? Ja, jag är ju förvirrad jämt, så jag har inte blivit mer förvirrad av det här årets utgivning. Men däremot så är det ju, det är precis som Annika säger, det är ju ungdomsboksutgivningen som är it liksom. Jag skulle i och för sig kunna säga att bilderboksutgivningen ligger rätt nu här också. Ja. Det händer så mycket. Det kommer så otroligt mycket bra. Och jag tenderar att bara plocka upp de böcker som jag tycker är kul. Och sen så föser jag de andra längst ner i högarna av böcker som ska läsas. Och så hinner jag aldrig fram till de tråkiga. Det är jättepraktiskt. Jag är konstant liksom lycklig över utgivningen. Härligt. Och jag skulle nog vilja koncentrera mig på det som jag tycker är det för mig roligaste inslaget i ungdomsboksutgivningen nu. Och det är faktiskt att min gamla trend med det som jag läste, jag och några nördiga grabbar med tjocka glasögon och syntetslipovrar på 70-talet. Vi läste science fiction and it's back! Och det är faktiskt jätteroligt. Det har kommit flera, det sitter någon, uppenbarligen någon förläggare på Wahlströms förlag och skottar in rolig science fiction. Det är hemskt mycket dystopier, det har jag förstått är en jättetrend inom ungdomsboksutgivningen internationellt. Mycket i spåren efter Hungerspelen som blev en sån succé. Vi har ju de här liksom, de stora försäljningssuccéerna, vi har Harry Potter, sen kommer Twilight och sen kom Hungerspelen och var nästan, jag tror inte alls att den kom i närheten av de försäljningssiffrorna. Men den är så pass stor att det har blivit vad vi i tidningsbranschen, vad mina kollegor i tidningsbranschen brukar kalla en snackis. Det vill säga alla måste känna till det. Och Hungerspelen är, som ni säkert vet, det är någon slags framtidsskildring där fattiga människor måste skicka två ungdomar från varje distrikt som får utkämpa en kamp på liv och död i en dokusåpa. Och det här, just det har dessbättre försvunnit. Det är inte så himla mycket dokusåpor längre. Men däremot så finns det, jag har precis läst en science fiction bok som heter Mörkt liv av Kat Falls som handlar om när växthuseffekten har gått för långt och en massa människor har flyttat ner och bor i haven. Och hur man klarar sig i haven. Och det, först läste jag så här och tänkte, ja, men det kommer några monster här igen. Men det finns en slags
hoppfullhet om framtiden, en möjligheter som vi inte pratar om idag. Tidningen är fulla av just sådär, det går ut för med världen, växthuseffekten gör att allt går under. Och dystopierna handlar väldigt mycket om hur det blir när katastroferna har slagit till. Men det finns ändå en slags optimism, en slags ungdomarnas egen värld. Vad man kan göra av det här vraket som vuxengenerationen lämnar efter sig. Och det tycker jag är jättehäftigt. Sen tycker jag också att det är väldigt kul med den här trenden. Nu känner jag lite att jag svär i kyrkan. Det är sånt som gör att jag är glad att jag inte sitter på DNs kulturredaktion. Jag sitter precis utanför, det är hemskt praktiskt. För jag kan nämligen vara sådär lycklig över masslitteraturen. Och masskulturens påverkan på barn- och ungdomslitteraturen. Och då tänker jag naturligtvis på Cirkeln. Som kom ut till påsk förra året. Andra delen kommer nu 26 april tror jag. Och jag är hemskt nyfiken. För de författarna har ju arbetat oerhört mycket med påverkan från tv-serier och även datorspel. Det finns en slags... det är många som har läst den som är just bibliotekarier, lärare, litteraturpedagoger som säger ursäkta men det här var faktiskt smörja. Och jag förstår vad de menar, för om man inte är skolad i de här amerikanska tv-serierna som är väldigt masskulturella, ja ni vet, liksom, Vänner, Sex and the City och allt det där, då tror jag att True Blood och sånt där också, mycket så här magiska inslag i kanterna av de här serierna, då tror jag att man verkligen ser det som att det är bara skräp. Men om man har vuxit upp i den här masskulturella påverkan som ungdomar gör idag, så tror jag att Cirkeln är perfekt. För att den använder den sortens markörer för att få med sig läsarna in i ett resonemang som är betydligt större. Och få med till exempel klassperspektiv och svensk historia på ett sätt som få gör. Ja, jag stannar där så kan vi utveckla detta. Ja. Tack Lotta. Åsa? Ja, jag har funderat länge på hur man ska formulera utan att bli alltför kritisk vad man inte riktigt gillar. Och nu gjorde du det så bra så behöver jag kanske inte göra det. Jag har också reagerat på den här trenden med kändisar som ska skriva barnböcker. Och det är mycket vuxenförfattare som ska skriva barnböcker och det är inte alltid det går så himla bra heller. Man begriper inte att det krävs en annan insikt och en annan kompetens för att göra det. Men det går ju ännu sämre när kändisar ska sätta sig och... Jag vet inte vad det är, om de tror att det är enkelt. Och jag förstår faktiskt inte, nu sitter det säkert många förläggare där, men jag förstår faktiskt inte varför en del av förlagen... Jag vet inte om det är författarna som kommer med manus eller om det är förlagen som söker upp dem. Men i väldigt många fall så har jag undrat varför i fridens namn ger det här förlaget som har så fin litteratur i övrigt ut den här skräpboken. Ärligt talat. Nu fick jag vara subjektiv här. Så är det. Och sen en bok som jag vet inte om jag skulle säga att jag var förbannad. Det var ett ord du använde. Men jag var väldigt besviken och... tveksam. Mina specialområden är litteratur, vad säger jag, bilderböcker och serier. Och en bok som jag blev väldigt besviken på, det var Lägret. För jag tyckte så fruktansvärt bra om Idiot som kom 2010. Vi pratade alltså Oscar K. och Dorte Karebäck. Idiot var den 2010 års absolut bästa bok, enligt min mening. Och sen kom Lägret som jag såg väldigt mycket fram emot. Och det tog mig flera veckor att överhuvudtaget processa vad det var som var fel med den. Dotter Karibak är ju fantastisk, hon gör fantastiska bilder och det gör hon i den också. Men det är någonting i det här att använda koncentrationsläger som metafor för barndomen som faktiskt inte fungerar. Och för mig blev det bara ett försök att göra någonting för att provocera. Och jag tyckte det var väldigt... Det funkade inte alls. Så det var en bok som jag... irriterade mig på och hade anledning att fortsätta irritera mig på rätt långt in under 2011 faktiskt. Det är ju bra på så sätt, den lämnar ju en inte, det var precis det han ville naturligtvis. Men nej, det fungerar inte för mig och kritiken var ju också ganska ljummen. Sånt som, vad jag framförallt tycker kännetecknar 2011 då är att
Däremot att det har kommit så otroligt mycket bra böcker. Jag tyckte 2010 var lite av ett mellanår. Det var svårt att hitta de där böckerna som man blev riktigt lycklig av. Men under 2011 så satt jag med jättemånga böcker och kände sådär, åh, vad underbart det här är. Åh! Och man nästan gråter en skvätt för att det är en så bra bok. En sådan bok som berörde mig väldigt starkt är Sara Hanssons Vi håller på med en viktig grej, en serieroman som jag tycker alla ska läsa. Jag kan nästan inte prata om den utan att få en klump i halsen, för den är så otroligt stark, om två tjejer som blir intresserade av Spice Girls och finner på något vis finner sin... Det tillhör också de här böckerna om starka flickor och att finna, ta plats som flicka. Och den rekommenderar jag varmt. En annan bok som jag som fullständigt bara gick rakt in är Vita streck och Öyvind, bilderboken av Sara Hansson igen. Mycket Sara som har presterat bra i år, känner jag. Den boken var helt, helt fantastisk, tycker jag. Många bilderböcker som har varit riktigt bra. Och det som var egentligen allra roligast och kanske allra mest irriterande för mig som kritiker, det är att när man mot slutet av året ska skriva årets böcker, då får man ett litet antal tecken på sig att beskriva de tre bästa böckerna. Och jag hade jätteproblem att välja tre böcker. Hur ska man under 2011 kunna välja enbart tre böcker? 2010 och 2009 hade jag faktiskt inga problem alls med det. Men 2011 hade jag jätteproblem. Och det kom uppenbarligen en väldigt massa bra böcker 2011. Och mycket riktigt, jag var ju redaktör då på Svenskan. Så dagen efter så kom det ett mejl från en arg läsare och sa: varför var Konstiga djur inte med? Av Lotta Olsson, bland årets bästa böcker. Den var ju jättebra. Och då var det precis den boken som jag hade med sorg i hjärtat kastat ut från min lista. Så då sa jag det. Den var jättenära på att komma med. Den gjorde lite det. Också en fantastisk bok och tillhörde också de där när man slår ihop den och känner, åh, den är så underbar och det är så sant. Och Maria Nilsson Tore, som ju äntligen blev nominerad till Augustpriset och dubbelt nominerad dessutom. Jag har undrat i flera år varför någon bok som hon har varit involverad i aldrig kommer med. Fantastiska illustrationer, bara de här små nötterna som är små vignetter. Har ni inte läst dem så ska ni absolut göra det. Så ja, väldigt mycket bra böcker helt enkelt. Tack Åsa, vi kommer att återkomma till detta. Det andra så att säga, specifika frågeställningen som jag hade, det var: vilka av debutanterna tycker ni sticker ut eller som tillförde utgivningen något alldeles speciellt? Ska vi kasta om lite grann? Så Lotta, vill du ge det på debutanterna? Ja, då tar jag ju Sarorna alltså. Det är väldigt mycket Saror. Och de är... Ja, för mig var förra årets... Nej, nu ångrar jag mig. Men ja, det var faktiskt... Okej, förra årets två bästa böcker är faktiskt två Saror. Den ena är Sara Lundberg som... Dels gjorde Vita streck och Öyvind. Och dels så gjorde hon, och det tyckte jag var förra årets bästa bilderbok. Men debutanter pratar vi om nu. Ja just det, hon är inte debutant. Vad dum jag är. Ja, men då hoppar jag över till mina andra, de sorry jag hade tänkt. Så, men Maiken Pollack är väl debutant? Ja. Ja, för där har Sara Lundberg illustrerat Emblas universum. Som är en, det, alltså den läste jag häromdagen, jag hade missat den. Och den är så fruktansvärt bra, så den, har ni inte läst den så gör det. Men sen är det ungdomsböckerna och då är det Sara Olsson som har skrivit den här Jag är tyvärr död och kan inte komma till skolan idag, som jag har, alltså, som jag har läst och läst om och diskuterat med åtminstone en i augustjuryn som var helt frågan och sa, men hur kan du tycka att den var så himla bra? Det var väl inget speciellt med den. Det var en bok om en tjej som blev dumpad och så var hon lite olycklig och sen var hon rubriken på DNs recension av Pia Huss var full som en kastrull. Och det, hon var ute och var full och hoppade i säng med en massa olika killar och det var väl inte så, det var väl ingenting liksom. Och för mig var den där boken genial alltså, för att den är, jag är född 61, jag är 50 år. Och när jag växte upp så läste man läste ju Susanne Brøgger och man läste Kerstin Thorvall och man kämpade med kvinnofrigörelse och den kvinnliga sexualiteten och så. Det var ju inte så himla lätthanterligt direkt.
Men Susanne Brøgger och Frälsas ifrån kärleken, hon fick det ju verkligen att framstå som, det var hur enkelt som helst, man bara hade massor med älskare, så var det inga problem med det. Och själv kände man att det var inte så himla kul, så där. Det ville man ju inte, och dessutom var det tråkigt där med moral och sådär. Och Sara Olsson lyckas beskriva, jag vet inte, det är en sån här bok som jag skulle vilja sätta i händerna på alla vuxna också, för den handlar verkligen om kvinnlig sexualitet på ett sätt som problematiserar, som gör det omöjligt att bestämma vad det är som är bäst för en själv och vad det är som funkar. Och just det här, hon beskriver den här flickan som lever ut sin sexualitet och som då och då stannar upp så här, som om hon går in i en vägg och är så här, nej men det här är inget bra. Och vad tänker folk om? Och så får man gradvis följa så här, hur hon blir, hon börjar höra ryktena så här. Hon anar att hon borde inte bete sig så här. Och samtidigt är det någonting som driver henne att fortsätta. Så att det blir en slags, jag tror att det är den bästa inifrån skildringen jag har sett av just någonting som skapar ett utanförskap. Och samtidigt så tar hon aldrig ställning. Jag är fortfarande såhär, ja, nej men det monogami är väl det här, den här boken talar om egentligen. Nej, det gör den ju inte. Och det tycker jag är stort, att kunna skriva en så bra konstruerad, dramaturgiskt konstruerad. För det har jag suttit och läst om just, hur hon har byggt upp den. Och den är verkligen så här, det är lite som en, ja, som ett inledande, en inledande lavin liksom. Man känner bara att, vänta nu, det är någonting som inte riktigt stämmer. Och så känner man plötsligt så här, men nu har jag glidit ganska länge, oj! Så här, och så plötsligt bara rasar allting. Ja, det är den bästa tycker jag. Förlåt att jag stör. Det är något ljud som stör, va? Ja. Alltså. Till höger. Förlåt Lotta, du var inte färdig där. Nej, jag skulle kunna tala om fler Saror. Och ja, då är det Sara Bergmark Elfgren som är en av cirkelförfattarna. Och sen så har vi ju, ja, men det finns så många. Elin Nilsson som har skrivit Istället för att bara skrika, som är en av de mer udda ungdomsböckerna som kom förra året på Alfabeta. Som är en, också en sån här underskruvad, och det, du är trött på deckare. Jag älskar ju deckare, jag tycker det är jätteroligt. Men det finns... Jag menar inte att jag är trött på deckare, jag är trött på efterapningarna och de här dåliga deckarna för 10-11 år. Så är det ju generellt, man men är trött på de dåliga deckarna. Den är ju en rolig deckare. Ja. Den är rolig, ja, istället för att bara skrika. Ja. Den ger ju liksom det finns från ju... ett annat perspektiv. Ja. Det är inte en deckare egentligen, det är ju egentligen en... Nej, men så kan man inte säga. Man kan inte säga att när det är bra så är det ingen deckare. Nej, det finns deckarinslag, men jag skulle inte vilja kalla det för en ren deckarbok. Skulle alltså, du det? Ja, alltså jag tycker den faller i deckargenren. Ja, men den är framförallt så är den jätteintressant stilistik alltså, för en debutant. Mm, bra gjort. Ja, jag stannar där. Annika? Ja, jag har ju plockat fram lite liksom olika så här detaljerade udda. Så har jag en som är Kubbes museum som jag tycker är förra årets bästa bilderbok, måste jag nästan säga. Jag tycker att den är helt magisk. Den är så rolig och den tar så mycket fasta på det här samlandet som barn ofta håller på med. Och den gör det på ett sånt otroligt läckert sätt. När han först är ute i skog och så är det mycket där skogen och naturen och han plockar de här kottarna och det, liksom, det får ju mig att bli lite nostalgisk som är en tant och tycker att det är kul med barn och skog och natur och kottar. Liksom sånt här lite enklare sysslor. Och så samlar han och så vet han inte vad han ska göra av det. Och så, ja, jag vet inte om ni känner till. Det är en norsk debutant faktiskt. Hon heter Ashild Kanstad Jensen som är en norsk illustratör. Hon kom ut på förra året. Och jag tycker att den är så otroligt söt i sin enkelhet och i sin iver och sin samlarmani. Och hur han katalogiserar och börjar visa upp sina föremål som han har plockat. Och sen blir han så trött på att han inte ens kommer åt sin egen toalett hemma. För att det är liksom folk där hela tiden ska titta. Ja, du vet, ja, och så vidare. Läs den tycker jag. Jag tycker nog att det är förra årets... Jag tycker också att den sticker ut förra året jämfört med mycket annat. Jag tycker att den...
känns genuin och äkta på ett sätt som jag tycker att det var länge sedan jag såg en barnbok vara på det sättet, just med det ämnet. Sen tycker jag då, jag har gjort lite sån här rätt nivå för barn, så tycker jag Utan djur så dör jag, Cyrus Bont var verkligen en bok som verkligen tar barn på riktigt, riktigt allvar. Jag kände att de verkligen når mig som den tioåring jag en gång var, verkligen så på klockrent. Och det här med kompiskap och när man glider ifrån varann och hur det är så otroligt och man har varit vänner länge och vilken sorg det är det, men att man ändå försöker haka fast i vissa trådar som finns kvar och hur osäker man blir och hur, ja, hur det spelet liksom går till, tycker jag hon skildrar helt magiskt. Och den lyckades ju också vara rolig, ja, utan, var rolig också. Utan att väja från riktigt, ja, svåra, som den här klasskompisen som kommer att, ja, slå henne då. Det är liksom undertexten där som ger också mig som vuxen och tror barn väldigt mycket. Någonting som var väldigt intensivt och läckert, det tycker jag var Blodröd väg av Moira Young, den här som är skriven på slang. Och först så hade jag jätteknepigt. Hur långt ska man läsa? För jag fastnade i den. Ja, man ska läsa hela. Inte. Den är fantastisk när man vill. Man bara släpper det här med att hon pratar med ED om liksom är och han är. Och liksom först i början tänker man, gud vad jobbigt. Men det blir väldigt bra. Det passar henne så bra. För att det, det är också en dystopi. Och det är någon slags framtidsdystopi. Vad har jag skrivit här? Det är en postapokalyptisk framtid, bara de starkaste överlever. Det är lite Hungerspelen också, allt det här, hela det köret. Hon blir så småningom, hennes bror försvinner och hon ska rädda honom och släpa med sig sin avskydda lilla syster och rädda, för att rädda sin bror. En jättestark tjej som verkligen tar för sig så småningom och som först är en nolla egentligen i familjen och i spelet, liksom runt gården där de bor och allting, men som liksom växer sig stark. Det blir en väldigt bra skildring. Sen tycker jag Nervioteet kapitulerar omedelbart eller dö, tycker jag. Väldigt, väldigt bra. Roligare än på länge. Min pappa är snäll och min mamma är utlänning, med Emmy Abrahamsson, som jag tycker var en otroligt kul bok. Jätterolig och humoristisk. Vilket jag tycker är lite nytt. Det här med de här roliga. Det har kommit lite mer roliga ungdomsböcker, tycker jag, de senaste åren. Alltså, ja, lite mer garv och Lisa Bjärbo är lite kul och Emmy Abrahamsson är rolig och hon, den här med, vad hette hon som vann förra året? Jessica Schaefer? Nej, för året innan. Alltså hon... Med det här fingret som hon sågar av sig först. Ja, just det. Jenny Jägerfeldt. Ja, just det. Men den jag verkligen skulle vilja propagera mest för av alla, som verkligen är häftig och annorlunda, det är, jag är ju inte så inne på svenska böcker här, det är Splitter. Är det någon som har läst den? Charles Benoit. Som är skriven i andra person i du-form. Jättehäftig bok av en kille. Som en ungdoms, det här är en ungdomsboksdebut. Han är egentligen en vuxen författare, amerikansk. Men det är hans ungdomsboksdebut, så jag tog med den. För jag tycker att den är så superläcker, den här boken. Den här killen som bara har blivit en hoodkille och bara protesterar och bara liksom är sig själv och försöker hitta sin väg och liksom går till skolan med en stor snorkråka på kinden en dag bara för att jävlas liksom med alla runt omkring sig, med bilden av honom själv. Han liksom försöker, jag vet inte riktigt vad han försöker göra, men han verkligen försöker att hitta sin väg på något märkligt sätt och blir utsatt på väldigt många sätt. Jag gillar den. Sen har jag bara kort några stycken icke-debutanter som stack ut som jag tycker förra året. Jag kan bara säga, det här är en bok. Lane Smith, USA, ni vet. Flickan och havet, tycker jag. Katie Appelt. Box 101, Annie Mulligan. Trasig soppa, Jenny Valentine. Och Erebos, förstås. Ja. Ja, som fick oss som aldrig har spelat datorspel och förstår dem. Ja. Plötsligt fattar man varför ungar springer hem från skolan och spelar. Ja, jättespännande. Ja, det var kort om mina debutanter. Tack. Åsa, dina debutanter? Ja, jag sitter här lite förvirrad, för jag angrep inte frågan riktigt från det sättet, utan jag tänkte mest liksom ett klumpperspektiv, att det, om man tittar på de stora trenderna och mycket av det som är nytt och intressant, till exempel här med humorn i ungdomsboken som vi noterar i bokprovningen också som någonting som kanske är lite nytt då efter all den här, det här mörkret som har funnits i rätt många år. Så är det mycket, och även i bilderboken, så det är mycket, och serierna, det är mycket debutanter, mycket kvinnliga debutanter, och
eller folk som har debuterat de senaste åren som kanske kommer med sin andra eller möjligen tredje bok i 2011 som sätter väldigt stor prägel på de här stora trenderna och tillför något som kanske är lite nytt eller åtminstone någonting som är intressant i sammanhanget. Och jag kan egentligen inte säga några specifika namn utan det är trenden överlag. Mm. Jag tycker att det är ett starkt debutant år och mycket färdiga debutanter. Man har antingen så har de debuterat senare än vad man kanske gjorde förr eller också förlagen jobbat mer med deras texter, men det är mycket texter som känns liksom väldigt färdiga för utgivning och även bilderboks konstnärer. När det gäller bilderböckerna, och det var du inne på också när vi satt och tittade på bilderböckerna, så stod det ju klart att vi har en ny generation kvinnliga bilderbokskonstnärer som för in en massa nya impulser från både från sina egna konstutbildningar men också utomlands ifrån. Ja. Tack Åsa. Det här med humorn, vad beror det på att den har kommit, tror ni? Finns det någon förklaring till det? Är det bara en reaktion eller är det någonting annat också? Är det en generationsfråga eller? Kanske är det bara en reaktion och de här unga tjejerna kanske är lite roligare än vad de äldre var helt enkelt. Kanske lite friare i sitt sätt att tänka och skriva. Och en reaktion på det som har varit. Det har varit så himla dystert så länge. Kanske. Det finns ju till och med en bok som heter... Ja. I ungdomsboken har varit väldigt, väldigt mörk. Jag tror att det har lite grann med just populärkulturens inverkan. Att man har upptäckt, allt fler upptäcker både vad det gäller tv och film och datorspel. Alltså, film är ett ganska bra exempel just för att om ni kanske inte ser actionfilm hela tiden, det är ju jag tycker det är jätteroligt. Och skräckfilm är också roligt. Trodde du läste jämt? Ja, det gör jag också. Men dubbelt. Jag sover inte. Men där finns det, i actionfilmen har man ju lärt sig där, den amerikanska dramaturgin. Liksom. Och den tror jag går igen. Det är en sån där väldigt bra populärkulturell dramaturgi som man använder väldigt mycket i böcker också numera. Att man har något väldigt allvarligt ämne men man tryfferar det med lustigheter som en slags comic relief som man pratar om på engelska. Och det här tror jag faktiskt finns med också i... Jag ser ju hemskt mycket i deckargenren. Att där är det liksom, man mördar folk. Det är inte så kul när folk blir mördade. Man blir inte glad av det. Och därför måste man lägga in väldigt mycket så här lustigheter för att folk ska svälja det. Och jag tror framförallt när man, just det här. Vi har en generation som växer upp med amerikansk kultur. Som lär sig att det ska vara ett skämt. Och helst ska det vara en inspelad så här, skrattkar i bakgrunden. Och så det slår igenom tror jag i barnböckerna också. Du säger så här, för att man ska svälja det. Vad är det man vill svälja? Eller vad är det man vill? Just det där, man vill berätta om någonting, om problem. Man berättar om, som Siri Spont då, där, som berättar om tjejen som börjar liksom, som är i den här mellanperioden när man börjar, när kompisar börjar bli mogna och se sig om efter killar. Och hon håller på med kaninerna. Ja, precis. Och hur svårt det är, den gamla vänskapen som spricker, killen i klassen som faktiskt misshandlar henne. Det tyckte jag var ett jätteintressant tema. Att Siri Spont lyckas, jag skulle inte säga att hon medvetet gör just så här, ja men så stoppar jag in lite humor så det blir kul också så de står ut med att läsa det här. Utan det är snarare så att man skriver på det sättet för att uthärda själv som författare tror jag. Att man gör det roligt för att kunna berätta om det svåra. Det är samma sak med dramaturgin i vuxenlitteraturen för som den som säljer. Det vill säga, deckarna är ett sätt att få upp tempot så att man ska kunna berätta om andra saker. Och jag tror faktiskt att det är så jätteofta med författare. Man sitter där och tänker, jag vill berätta om när jag var ledsen. Och så tänker man, ja, och vem ska läsa det då? Och så gör man något roligare av det. Fast jag undrar om det inte är lite mer det här liksom, lite 70, 80, 90-talsinfluensan, de här Peter Paul och Mats Wahl, alla de här som har skrivit alla de här ganska djupa kärleksromanerna, ungdomskärleksromanerna som ändå har varit breda över de här. De har varit väldigt seriösa och väldigt liksom, mycket kärlek och mycket liksom, hetta, åtrå, sex och allt vad det är. Men det, så tycker jag då att Lisa och Emma de här har tillfört en dimension till de här böckerna med humorn. Alltså de har liksom utvecklat bredd av kan jag nästan
skulle jag nästan vilja säga på ett sätt. Nu pratar jag bara om ungdomsböckerna då, inte Siris Bond som är lite lägre. Utan vi kommer på 13 plus-gänget där. Jag tror att man liksom har gått... Det, också, det kan ju vara en influens från filmen, det är möjligt. Jag kan inte riktigt svara på det, men jag tycker att det är liksom en... Essensen bred och fast ett snäpp mer humor. Du, Lotta, du antyder i din inledning att det finns, jag kanske övertolkade det, men att det finns en motsättning mellan det som säljer och kvalitet. Det hårdrog jag väl ordentligt här kanske, men för du tog upp cirkeln som ett exempel på... Nej, men den, och den tycker jag verkligen är kvalitet, fast den använder sig av masslitterära element för att skapa en spännande historia, tycker jag. Och jag är ju väldigt förtjust i populärlitteratur och jag tycker att det finns en kvalitet i att kunna berätta på det sättet. Så att man, jag är ju inbiten deckarläsare liksom, och det är verkligen så här, det går ju ut på att man ska berätta så att folk ska inte släppa böckerna förrän de är slut. Och det är fortfarande min favoritlitteratur och det finns jättemånga ungdomsböcker som faller i den kategorin. Fast du tycker väl inte att cirkeln är en deckare? Nej, absolut inte. Men jag menar den typen av blad. Ja, jag förstår. Ja. Den är en bra bok ändå. Ja, jag tycker att den är bra. Men jag tycker inte att den är så bra som alla vill ha den till. Måste jag säga om jag får vara så frank. Men alla jag ska visa i alla fall att det är lite kul att den blev huvudbok även i Norge, cirkeln. Bara du som är så förtjust. Du kan ta den. Läsa vad de tycker om den i Norge. Men den har blivit väldigt upphåsad och det är ju kul med en svensk debut av det här slaget som är både äventyr och fantasy och här och nutid. Det är ju det som är det roliga tycker jag med den, att den är liksom här och nu och inte det här samhället och de här tjejerna som är starka. Men sen fantasy som sådan, ja, tycker jag. Åsa? Ja, nu sa du fantasy som sådan och tänker på att det har kommit väldigt mycket böcker som inte just... Det är inte renodlad fantasy utan det är snarare magisk realism. Ja. Det kommer ett magiskt element in i en väldigt starkt förankrad vardag. Och där tycker jag det har kommit väldigt många bra böcker under 2011, framförallt för mellanåldern. Vad heter den? Pensionat Vidarblicks gåta var en sån här bok som jag vet inte varför, men jag hade inga förväntningar på den alls. Och sen blev jag så här, det här var ju jättebra, och sträckläste den fullständigt. Samma sak med Pojkarna. Ja. Och likadant... Jag tänker mer på Förvandlad, Mårten Melins Förvandlad tyckte jag väldigt bra. Och den här kategorin som just förankrade i vardagen, så kommer det magiska elementet in. Inte när det är high fantasy, det utspelar sig i en helt annan värld, utan just inom den magiska realismen, där tror jag det håller på att hända mycket. Men hela förra året var ju väldigt sagoinriktad rent generellt. Det kom liksom ut 67 typ Rödluvan-varianter av olika slag. Och hur mycket som helst, magisk realism. När man läser så mycket som ni gör... Så har man roligt! Ja, du sa ju det. Du är konstant lycklig. Ja. Det är ju underbart att vara det. Jag förstår ju vad du menar. Det gör jag ju. Men framstår det som... Alltså, ibland så har man ju pratat om att pågår det någon moralisk diskussion i litteraturen. Det pågår en moralisk diskussion om litteraturen, men finns det en sådan diskussion i litteraturen också? Och en annan fråga är ju, vilket samhälle är det som framträder i, om man liksom försöker sammanfatta läsningen? Vad är det för samhälle vi lever i? Därför att barn- och ungdomslitteraturen speglar ju det samhället. Vilken syn är det på barnet? Vilket syn är det på samhället? Där skulle jag nästan vilja säga Silla Neumanns 62 dagar. Alltså, alla hennes tre böcker om de här bröderna just nu. Som ändå är en slags kritik tycker jag av samhället. Och en väldigt nära och täta berättelser om de här bröderna. Och det är precis här och nu det vi lever i. Och så där på ytan hur det liksom sprakar. Och hur farligt det är och läskigt och elaka. Men jag vet inte om det är så nytt. Pojkarna, det är också ganska nytt. Allt behöver ju inte vara nytt, utan det handlar ju om vad 2011 år är. Det finns, tycker jag, men inte jättemycket. Pojkarna tycker jag är en sån. Jag skulle nog... Jag tycker, i bilderböckerna tycker jag det är väldigt mycket jaget. De är väldigt liksom inriktade på barnets jag. Och det
tycker jag, fått mer uttryck nu än tidigare. Att det är en ganska... Det är inte riktigt den utblicken i omvärlden. Med några få undantag. Anna Bengtsson, Gunnar Gräs brukar också se lite mer samhället omkring. Men annars är det ganska snäva bilder sådär. Mellanåldersböckerna är mer... Ja, de vidgar det till klassen och hemmet. Och i ungdomsböckerna så där tycker jag det är väldigt mycket klassdiskussion. Alltså. Och ja, i cirkeln till exempel, ni kanske inte har talat om den. Men det finns en sekvens där en av huvudpersonerna åker buss genom det här brukssamhället. Och åker från höghusen. Jag tror till och med hon åker förbi det nedslitna centret och över till villaområdena. Och hur hon ser vilka som bor där. Alltså det är en sån här enorm sociokulturell resa på väldigt, väldigt kort tid i boken. Och sen finns det ju också de här den rena katastrofen i Åsa Anderbergs Trollos Hoppas, som skildrar en unge som, eller en tonåring som sticker hemifrån och en flicka som lever som hemlös i Stockholm under en period. Och det händer saker här. Sen så finns det motsatsen som jag däremot, om vi nu ska säga någonting som gjorde mig lite, åtminstone ganska småsur, även om jag inser att det är viktigt att skildra alla sidor av samhället, så är det ju Lina Fors Kär i kärleken, som är skildring av överklassliv. Och det finns ju väldigt mycket i den amerikanska litteraturen, det där att man ska, i någon slags Sex and the City för tonåringar, att man ska skildra så här, flickor som går ut och shoppar och lever överklassliv på det stora hela. Ni hör, jag har inte så här jättebra grepp om hur man gör när man lever överklassliv. Men Lina Fors beskriver just hur en överklasstjej som hamnar i London och får en egen liten lya. Så det kan gå. Och sen så går hon i skolan och det ser så där liksom, som det är i skolan. Och så träffar hon en kille och så upptäcker hon till sin fasa att han är fattig. Och det tyckte jag, det var verkligen så här, va? Men jag tycker det är intressant att det kommer sådana böcker. Att det faktiskt även i, det skulle ju kunna vara en sån här ren lyxskildring. Men Lina Fors för ändå in det här. Hon heter väl Lina Fors? Mm. Gör hon. Jag börjar bli gammal, jag glömmer namn. Men hon för in det där där överklasstjejen ser en annan värld. Och det tycker jag är intressant också. Åsa, du har ju talat om flickornas identitet, alltså de vägrar att kompromissa med sin integritet och så. Är det den bild som framträder för dig när du, om du skulle försöka sammanfatta 2011 års läsning? Oj, ja, det är en av de bilderna som finns. Vad var frågan från början? Det fanns ingen fråga från början. Och sen är de där borta någonstans. För knyta an till det du sa om överklass och så vidare, det tar vi också upp i bokprovningen. Vi noterade det att just den här polerna mellan att det är så stort spann när det gäller sociala skildringar, att vi har den typen av överklassskildringar å ena sidan och sen är flickor som är uteliggare. Och i kapitelböckerna och mellanårsböckerna, det är de slavar istället. Och vi har också noterat, nu strök vi den passagen, men vi skrev en passage om våldet i mellanåldersboken. Men det togs upp tidigare år så att det var inte så tydligt. Men våldet har alltså också gått ner i åldrarna de senaste åren. Men vad jag tycker är lite intressant är att det finns en spärr någonstans när vi kommer ner på kapitelnivå. Det finns väldigt lite bilderböcker som tar upp riktigt allvarliga och svåra ämnen. Det finns inte så många kapitelböcker som gör det heller. Någonstans så möts det här, den här enormt mörka ungdomsboken som tar sig ner i åldrarna. Och så den glada bilderboken och kapitelboken där all humor finns. Jag tror någonstans för läsarna att det blir en krock där. Om man förväntas som läsare gå från humor och väldigt trevlig vardag till att det börjar komma in väldigt mycket problem i litteraturen. Och det där skulle jag vilja se ett större spännvidd egentligen, kan man säga. Nu kommer det ju åldersöverskridande bilderböcker
i viss utsträckning, men de är inte så många ännu. Sen, just det, nu tittar jag på Anna här. Vi pratade lite grann om, just det, det var där vi började. Nu är jag tillbaka det jag skulle säga. Jag struntar fullständigt i din fråga om det är helt okej. Det är helt okej. Vad bra. Småbarnsbilderböcker för riktigt små barn. Alltså när man, om vi, nästa steg efter pekböcker egentligen. Alltså pekboken har du en bild och så kanske ett ord. Och det finns ingen berättelse i detta. Det finns en väldigt stor uppsjö av sådana typer av böcker. Men den kategorin efter det, när det börjar komma in en liten berättelse i det hela. Nu föregår jag nog vad du ska säga lite grann, Anna, senare. Men där tycker jag, var vi väl överens om, att det finns en utveckling framförallt hos svenska bilderbokskonstnärer som Stina Wirsén och apropå debutanter, Annika Thore och Maria Nilsson Thore har gjort de här Sami somnar och Vira vaknar. Anna-Klara Tidholms Okej. Och grattis, ja. Och så några till sådana. Och apropå det här att det är barnets, att det är väldigt stort fokus på barnet. Om man tittar på de bildlösningar som finns där, så är det väldigt, väldigt ofta så att det är ett barn i fokus. Ann Forslinds bebisböcker också. Du har en bildyta och så är det barnet som är där. Och är det någon annan person närvarande överhuvudtaget, en förälder eller så, så sticks det in en arm från något håll. Det är ett otroligt starkt barnperspektiv i de böckerna för de allra minsta. Jag vet inte riktigt vart jag skulle komma med det, men det var en replik på någonting du sa innan. Det var kanske en koppling till det pedagogiska. Till det pedagogiska. Eller? Vad sa du? Ja, precis. Det kan vara en enklare problematik kring någonting, men då är det väldigt, väldigt kopplat till den barnets erfarenhetsvärde naturligtvis. Och det måste det ju vara för den typen av böcker. Men just i bilderboken så kan man ju ta upp lite mer komplicerade frågor. Barn i åldern 3-6 ställs ju inför många större problem än vad det liksom ges utrymme för i bilderboken idag. Skulle du vilja säga att det är ett uttryck för den här idén, alltså barnet som ett projekt? Alltså att man som förälder är så oerhört mån om att det ska gå väl för sitt barn. Att man väljer förskola, man är väldigt noga med det. Man flyttar barn från förskolor så fort det är någonting negativt till någonting annat. Man väljer skola och man har, alltså det som Annika var inne på, alltså barnbokens instrumentella del, eller syn på den syn vi kan ha på barnlitteraturen. Och det är att den är pedagogisk. Skydda sitt barn istället för att rusta det för livet. Ja, det är kanske samma sak. Alltså att man vill rusta sitt barn för livet, men kanske inte utsätta det för livet. Alltså precis. Och det kan man kanske möjligen gör fel. Jag tänker själv min egen. Jag var livrädd för, vad heter den då? Tove Janssons Vem ska trösta knyttet? När jag var liten. Och det var massor med tv-program som jag var fullständigt livrädd för och inte ville kolla på. Och sen satt jag där och tittade i alla fall på Vilse i pannkakan. Och det var någon hemsk serie med den stiliserade. Den gick varje dag vid ett visst klockslag. Och jag satt och glodde på den i alla fall. Fast den var så fruktansvärt hemsk. Och man rustas ju som... Man förstår ju någonstans, instinktivt tror jag, att någonstans behöver jag det här. Jag vill egentligen inte, men jag behöver det här. Och så när inte det finns i kulturen för barn i kanske 6, 7, 8 års åldern, då får man ju aldrig gå igenom den processen. Hur hanterar man på Barnens bokklubb det här? Alltså, för det måste vara en konflikt på något sätt, va? Vi pratar ju väldigt mycket om det här med liksom att barn måste få möta sagor, ondskan, alltså livet på det sättet. Och vi väjer inte för de veckorna. Men då köper ju inte... Inte så många alltid, men det är ofta en policy-sak tycker jag, att vi ska sälja de här böckerna i alla fall. Men... Därför att det behövs och det finns alltid några som vill ha dem och vi ska ändå ha det. Vi ska ändå ha den, vad ska man säga, det ska vara den där man kan hitta även de böckerna som är lite farliga och svåra. Och vi skriver ganska ofta artiklar om det här med ondska och sagor och farligheter och att det är bra att utsätta sina barn för det är lite alla Betlehem. Mm. Det gör vi väl. Vi jobbar mycket med det. Och vi har skrivit om det i våra bok om läsning och sådär också. Så att
Jag är väldigt mycket för det här med att man ska läsa farliga saker. Vad var det som sålde bäst förra året, Annika? Ja, jag har en liten lista här, förstår ni. Det är en fråga som vi sällan ställer oss här på. Ja, jag förstår det. Men vi ligger väldigt ofta i paritet med övrig försäljningstoppen om man tittar på svensk bokhandel och så. Men så här då, förra året. Förresten är en liten rolig notering så är att Harry Potter-böckerna började sälja igen efter flera års stillestående. De har verkligen inte gått att sälja. Det är en ny generation. En ny generation. Ja. Jättekul, tycker vi då förstås. I 0-2-årsgruppen så är det Katarina Krusvals illustrerade sångböcker, serien Elle och Olle sjunger, som säljer absolut topp. Och sen kom faktiskt Tummen leker och Tummens kompis av Inger och Lasse Sandberg. 3-5 år så ledde Alfons och Styrkesäcken och Den ruskiga rövarrotten. Och sen kom Dinos ABC och Dinos 1-2-3 av Sara Shepard. Där de låg i topp. 68 år, sjukhusmysteriet, Senbara mysteriet. Så väldigt otippat, eller hur? Stark trea, en havsdjur och vidunder. En faktabok, om ni känner till, som sköt på Rabén. Om ja, farliga djur och så. Det är ju väldigt stor trend också. Men natur tycker jag igen, och faktaböcker för barn. Och Den vilda djur på savannen också. I den här serien Fantastiska fakta. De gick också jättebra. Det här är de som gick top of the tops. 9-10, Simborgar mysteriet, Snömannens hemlighet och Libers junioratlas. Lite otippat kanske. 11-12, Tycho Flores, Den dansande djävulen av Martin Widmark i hans nya serie. Norstedts första engelska ordbok och de två allra bästa i tonår var Blodröd väg och Monstrets dotter. Du är ju inne på faktaboken där lite grann, ja. En kartbok och ordbok. Ja, väldigt mycket så. Alltså, vi tycker att faktaböcker är ganska stort igen. Mm. Ni säger att det har gått ner i utgivningsmässigt. Och det, ja, vi vill påstå det. Ja, ni påstår det och det är säkert sant. Men ja, vi vill påstå att det börjar sälja mer och mer. Men det är bara i vissa områden. Alltså vissa, det är mycket natur och naturvetenskap. Alltså rymd och det är hav och det är djur framförallt. Och kokböcker, mat och pyssel. Från min tid som medlem i juryn för Barnens bokklubb så minns jag att det var svårt att hitta faktaböcker som huvudbok. Det är det fortfarande. Vad är det, om du skulle titta på och säga någonting mer om faktaboksutgivningen förra året, alltså det svenska. Är det någonting vid sidan av naturen som sticker ut som ämne? Du funderar kan ju säga, det är ju inte konstigt att en kartbok och en ordbok säljer eftersom det är föräldrarna som köper. Och det ligger ju helt i linje med detta. Man får ingen kartbok i skolan, man får inga ordböcker i skolan. Precis. Det måste köpas. Ja. Jag kan inte riktigt. Så det är ju sån här, det är trevliga lilla, vad heter den här lilla nallen, Gunilla Ingves. Nalle Bruno. Ja, de går ganska bra. Och, nej, jag tycker inte att det har kommit så mycket nytt. Det kan jag inte påstå. Det som har kommit är liksom att det blir värre och värre vidunder. Det ska vara mer och mer häpnadsväckande. Det verkar som att barnen har, det är väldigt svårt att tillfredsställa deras blodtörst på något sätt. Det ska vara liksom vidrigare och vidrigare havsvidunder och större och större monster och större och större tänder. Och liksom, allting ska vara väldigt sådär, ja, ju större och ju bättre och ju farligare liksom, ju mer säljer det. Och sen dinosaurier går ju så fortfarande. Det är liksom också sånt där säkert kort. Men annars så att det har kommit en del sådana böcker med farligare djur. Men sen finns det även en hel del bra böcker med djur och natur och som säljer. Men annars kan jag inte tycka att det har kommit någonting revolutionerande nytt. Går det att sälja poesi i Barnens bokklubb? Nej. Varför kommer det ut så lite poesi? Det var svaret. Ja, antagligen. Det säljer inte. Ja, det går inte. Vi försökte ju, vi har ju haft Hunger som huvudbok och de vill inte ha det. Någon gång kan vi sälja ibland någon liten Karin Boye-pocket lite grann, men då är det nog de äldsta tonåringarna som köper till en viss del. Några stycken, men väldigt lite. Vi lägger ju ändå in den med jämna mellanrum, det lilla som finns. Tiden går fort när man är lycklig, ständigt lycklig, eller hur Lotta? Ja. Är det någonting om 2011 års utgivning nu som ni kort vill säga innan vi försöker att ge oss på en prognos för 2012? Det har ni inte fått veta i förväg. Nej,
lite chockfrågan. Jag har en jättekort sammanfattning som jag kan dra. Ja, men, ja. Den många bra ungdomsböcker, många bra bilderboksböcker. Äntligen lite fler bra slukaråldersböcker tycker jag att det kom. För att det var väldigt tomt på det ett par år. Men då blir det lite färre bra 69-årsböcker istället. Det verkar precis som att antingen eller. Det liksom måste gå. Det går inte att få bra på båda de hållen. Flera små barnboksförlag som startar, det ser vi fram emot. Och vad ni kommer med här framöver. Det är skoj tycker jag. Och faktaboken är på väg tillbaka då, enligt vad jag, men bara inom vissa områden som natur och djur. Och så tycker jag då att stora, stora svenska stjärnor just nu, det är systrarna Adbåge och Maria Nilsson Dore. Det var min korta sammanfattning. Jag skulle bara vilja prata om en bok som jag tyckte var lite svår. Cirkeln. Nej, nu går jag åt andra hållet då och tar en bilderbok. Apropå bilderböcker som tar upp svåra saker. Och nu känner jag plötsligt att den kom förra året, men det gjorde den. Sean Tans det röda trädet. Den var en sån där som jag läste och tänkte, nej, det var lite svårt, jobbigt där, depression för små barn. Men så tänkte jag, bilderböcker kan läsas av större. Mm. Och så hörde jag från en mig närstående som arbetar på förskolan. Han fick med sig ett exemplar till förskolan och satte sig och läste den. För han tyckte det var fina bilder och så tänkte han skulle testa det på ungarna. Och alla ungarna, nästan alla ungarna, var så här, upp, iväg, liksom, leka sjörövare, göra något kul. Så här, inte så spännande. Och en tjej satt så här trollbunden från första sidan till den sista. Och på sista uppslaget där det röda trädet kommer så sken hon upp. Och sen så tog hon boken och läste om den igen. Och jag tror inte att någon förälder som har läst det röda trädet skulle ge den väldigt lätt till en, säg, fyraåring. För att det är ett svårt ämne. Men jag tror att just förskolorna har en jätteuppgift där. Att tillhandahålla de här böckerna för de barn som behöver det. Och det finns jättemånga barn som behöver det. Right. Tack, Åsa. Fantastisk historia. Det röda trädet är ju helt, helt fantastiskt. Det är en av förra årets bästa bilderböcker. Jag skulle vilja kommentera det här ämnet, tror jag. Du hörde inte ni det, men Lotta viskade lite till mig när du visade den här manga-grafen. Och så var du lite humoristisk och sa vad roligt att det blev ett M rent grafiskt. Och det är faktiskt så, jag har nyligen skrivit en artikel som kommer i nästa kulturutredning om barnboksutgivningen i Sverige mellan 2001 och 2010, en tioårsperiod. Och det man ser där, då har jag ställt samman den statistik som finns för de här 10 åren på Barnboksinstitutet. Och det man ser där är att den här toppen som vi fick se där, det här M-et, mangautgivningen, är det som faktiskt utgör den här pucken vi har haft under 2000-talet i barnboksutgivningen. Tar man bort mangautgivningen, nu har inte jag gjort det experimentet, men jag är övertygad om att tar man bort mangautgivningen så ser vi en sån här kurva i utgivningen, lite uppåt. Och det är den som börjar komma nu när vi ser en ökning. Och det andra stora skillnaden under den här tidsperioden är att ungdomsböcker och framförallt bilderböcker har ökat väldigt mycket. Och vi har fått väldigt mycket nya förlag som framförallt har fokuserat bilderboksutgivning. Och det tror jag är förklaringen till detta. Så att jag vet inte vart jag ville komma med det här. Men jag tror vi kommer faktiskt se. Vi fick en bokmomssänkning 2002 som jag tror skapade en optimism i branschen som har lagt grunden för alla de här förlagen som har kommit under 2000-talet. Och sen påstår i alla fall bokbranschen att de befinner sig i en kris och så vidare och så vidare. Men jag tror att vi kommer fortsätta se en ökning framåt. Ja, det var just det. Frågan var vad som gällde framåt. Vi kommer att se en ökning. Tack, Åsa. Vad kommer vi att se i den ökningen? En ökning över utgivningen totalt. Vad kommer att finnas i den utgivningen, Annika? I den ökade utgivningen? Ja. Jag tycker att jag har sett en minskad utgivning de sista året. Nej, men det var precis det jag sa, att det beror på att mangautgivningen har haft en puckel. Om vi tar bort mangautgivningen så ser vi, bilderboksutgivningen har ökat i princip konstant. Mm.
Och samma sak med ungdomslitteraturen. Så skulle vi plocka bort mangan, för det har varit en väldigt stark trend där det har kommit jättemycket böcker. Plockar vi bort mangan så tror jag att vi skulle se en sån här kurva. Och det är den som, nu när mangan i princip är borta, så är det den som vi ser nu som innebär att det är en ökning i år. Och jag tror att det kommer att öka nästa år också på grund av att vi har fått så väldigt mycket nya förlag. Du får, nu tycker jag mangan ingår i den vanliga boken har börjat komma istället. Och så finns, de börjar gifta sig lite med varandra, om man nu ska säga. Och Lotta. Ser vi här under våren. Förlåt. Lotta, vad kommer vi att se? Mer deckare? Jag är ju då fortfarande så glatt optimistisk. Det jag vill se, det är att bildböckerna ska läsas högre upp i åldrarna. För det är verkligen inte en genre som har varit lätt för mig, eftersom jag är en extrem textmänniska som aldrig förstår varför det är bilder med i böcker. Jag tycker det är jättekonstigt. Jag kan inte läsa serier till exempel. Men just när jag var barnkulturredaktör på DN så tvingades jag läsa väldigt mycket bilderböcker och hade väldigt många bra recensenter som lärde mig bilderböcker. Och det jag ser är ju att jag läste det för min son när han var tonåring, och han plötsligt så, alltså det är ett annat sätt. Där finns poesin. Och det borde fler upptäcka högre upp i åldrarna. Som Magnus William Olsson har sagt, den mest geniala konstformen sedan den borgerliga romanen uppfanns. Tack Annika Naziel, tack Lotta Olsson, tack Åsa Warnqvist. Nu visas hela utgivningen 2011 upp i biblioteket. Vi börjar igen klockan 11:00.